Nej, nej. Gör det bara, Kalle. Bara rulla, Kalle. Hur mycket ska jag säga? Rulla, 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 rulla. Slash. Ja. Rulla, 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 rulla. Jag vet det, men skit samma. Nu, nu! Men Krena vill ändå spela. Min mamma, jag fick 73. Karl, det gör ont att göra detta, men jag måste... Alltså, ni är riktiga kvinnor. Vad starta? Kan jag inte sugen? Nej, fuck det, jag spelar skinn. Oh my god! Hej, grabbar. Alltså, jag menar, jag kollar här, Kalle, jag svarar på min mamma vad som hände. Jag sa till Lolli, spela du för de ändå fyra, förstår du? Jag kan inte spela, jag sa till Lolli. Krena, tar du min plats? Jag är inte sugen, jag lovar, jag är inte sugen. Tar du min plats? Kelly, jag sa på alls, spelar ni? Jag kollar. Jag lovar att jag Kelly, pallar. Kelly, kan Konrad ta min plats så Kalle kan spela för Krenor? Så låter det just nu, alla bara flyger. Invita Krenor. You can't take it back, no. I've got so much left to say, I'll take the words. Keyshawn! Åh, oh, kolla här, Keyshawn! Oh my god! Ah, man, han... De är fler, Red King kommer också. Jag har Blade med, så jag kommer grina sen. Haha, det är därför jag säger till. Var med på honom, jag trackar. Mycket roll, ja, det var viktigt. Härligt fångat där, Wally. Nu borde vi pusha. Sen ska jag ha. Vi fick inte alls panik. Ja, vi borde. Nej, jag kommer in och se. Jag kommer till. Ja, han kan komma här. Jag är med. Precis utanför, kör ni. Jag och TP sen dör det, bara en timme. Måste jag ta. Konrad, borde ta den va? Shit, Bosse Trevor kan vi ta. Ja, Bosse Trevor, jag har det. Det var därför jag kom i TP till dig. Sa jag inte? Han är helt styrig alltså. Vem är styrig? Kröna. Jag vill ha en. Sexy. Vad var det man kollar nu, win rate med... Ja, den är sjuk, Conny. Ja, ja, man. Vadå? Vi kollar på den. Ja, jag vill snacka om ditt flabb. Lycka.
Jag lovar det. Men om ni kommer dit, det är ju frågan. Alltså Olle, du ska äta behandlarlek, vad heter han? Ja. Ja. Blad. Ja. Ja. Eller ja, okej okay då, jag kanske roamar. Jag kan skugga, så det har inga problem med. Skugga, men han har ju rätt front. Han är så bra med pilen alltså, så... Men vem fan vill du med honom på en pil? Jag är bra med Virana. Du är bra på att hoppa in och högerklicka, eller? Mm. Mm. Björn, shh, vad gör du? Vi har ingen mat hemma, så jag måste jaga. Jag ska bedöva den där haren där borta. Skita, Björn! Jag svalde pil. Jag svalde pil. Det är bedövligt med den. Jag springer hämta första hjälpen. Jag springer hämta första hjälpen. Ta med webbkameran. Vi kan logga upp det på nätet. Det här är ju nyheter för helvete. Torvald! Det är skit också. No extension made. You fucking blowjob. Oh! Mannen! Krenar! Alltså är du... Spelar du WoW samtidigt eller vad? Jag vet inte. Vad gjorde jag? Varför säger du det? Inget, det var... Fuck, glömde Krenar. Det känns som att jag hör i syna. Hör i syna? Du är inte legendar alltså. Fan David. Du är inte legend David, du är legendar. Skit i vad folk säger om det. Exakt, det är bara du som snackar skit. Vi har en Sandking som rullar runt. Okej, men Shadowblade där. Nej, den är så jobbig alltså. Den dricker den med riktig känsla. Klickar jag? Ja, men han klickar sig själv. Nej, nu är jag klar. Vem ville klicka mig? Carl? Han har redan klickat sig själv. Aha. Oh my god. Nej, nej. Jag har hex, jag har hex, jag har hex. Jag har en checklist igen snart. Men det har jag inte. David, var är du? Jag håller på att dö. Ska jag ta den här? Oh my god, vad dåligt! Jag bara, den som vill kom nu. Jag kommer. Alltså shit! Det var flög sju bollar. Åh jävlar. Nej, ja! Åh, det är skitsnack. Det är skitsnack. Nej. Nej, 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 den kan inte snurra. Den kan inte snurra hans stan. Ja, det var så skit. Fy fan vad jag tappat. Oliver, blir du bättre på Dota om vi kör Discord? Ja, det ja, jag blir mycket bättre. Ja, men då kör vi inte den. Skaffa? Nej, jag blir bättre. Nej, du kan inte säga. Jag blir bättre. Vad hade du gjort bättre? Jag kan kommunicera mycket bättre. Slipper man en typ lack och sådana grejer. Jag har sett det är inte kommunikationen som är ett problem med. Vad jag vet. Ja, men du frågade mig, Kalle. Jag sa ja. Mm, men vad ska jag göra? Vad ska jag göra, Carl? Kommunikationen är ju inte det som är problemet.
Vad mer ska jag göra egentligen? Jag får stänga av det här med kommunikation. Hur mycket mer ska jag fokusera på dina ord, Carl? Nu är det game. Okay. Jag tog en viss här nu. Viss var Legion. Den har jag sex med din pappas fåglar. Okej. Okay, oh. Jag sätter på Sanctuary direkt eller om man går på det. Eller beta lite. Mamma kom in. Kaxi ser. Mamma. Ja, jag vet inte hur jag kom utanför. Jag kom in igen. What the fuck händer nyss?